dörr eller något istället för att lägga ut I saw something over there. Damn it. Okej, det var där cache-dörren. Jag kommer tillbaka också sen. Visserligen, det bara följer tillbaka en bit och kolla. Var det en dörr att förstöra? Nej, bara en dynamite cache-sak som jag såg. Okej. Vilket gör så mycket för att jag full dynamit så. Ja. Krasch. Men jag måste upp min light readers med i helvete sen också. Så jag ska inte bara fokusera på sån nash right just nu. Options, ja det är det jag också håller på med. För att om man ska gå ner länge sen, då kommer man kommer inte kunna gå ner på längre mål som handlas upp så. För det kommer, man måste typ boxaren gå på linjen för att inte dö direkt. Tempskill 5, tempskill 4. Kan jag säga att Valsam ska inte se jättebra här, för den varar längre än vad en kamp som varar. Det var kvar inte platser. Subterian Shards, typ. Den sätter vi nära. Ja, jag är som sagt i akt 6, Prisoner's Gate.